Mycket mål har de för att Special Teams. De är tredje bäst i powerplay och näst sämst i boxplay. Förhållandevis mycket mål i den här spelformen. I alla fall, och det blir det nu också. Därför att Västervik behöver 6 sekunder på sig innan man tar ledningen. Viktor Öhman målskytt i Privetradehallen. Mycket nära kvittering för Björklöven. Ottosson. Här är det fint skott. Ja, får måtta det skottet och det hängde i luften. Det är kvitterat efter 9:47. Jakob Andersson. Frisk, mycket fint spelat och lägger på kasse. Vilket fint mål av Västervik. Underbart regisserat anfall. Och det är man som är där igen. Han är tvåmålsskytt. Frisk. Över till Drugga. Skjuter! Och det är 3-1. Det här styrs väl in av... Ja, var det Pierre Gustafsson, kanske. Där var man lite i Björklöven här borta. Kommer spela från utav Elston som skjuter i mål i 4-1 för Västervik. Och de är vansinnigt effektiva i den andra perioden hemmalaget. Alla är som sagt framför målet här i Austin Farley. Han måttar skottet där och det är 2-4. Det var det som behövdes för Björklöven. Han gör mål på sitt gamla lag. Och att det är Fredrik Andersson. Ja, där sitter matchens sjunde mål. 4-3. Och det är Jakob Andersson som skickar pucken på målet. Andersson. Skottet från Stenqvist och returen! Han missar returen och då kan Västervik göra 5-3 istället. Och det gör man! Oj, vilken sekvens! Alexander Wiklund 5-3 Västervik. Det gör han också, men det går inte fram. Västervik gör 5 mål. Björklöven gör 3 i Plivetradehallen denna fredag kväll. En mycket trevlig tillställning.